träffas igen. Ja, verkligen. Hej! Tjena! Moi, kaikki hyvin? Moi! Kaikki on hyvin, entä sulla? Jo. Ja, det är bara att hänga över här sen så du bara känner dig som hemma. Så, har alla sina papper med sina gubbar på? Ja. Härligt. Vem vill börja med att presentera sin gubbe? Jag kan börja. Min karaktär heter Agn. Agn är en stor och stark tank, en viking. Han är hövdingen så, men är lika för dum för att förstå det här med politik och allting annat också för den delen. Vilket gjorde att hövdingen bestämde sig för att träna honom som barnsben till en krigare. Han lägger upp sin dumhet och med ett hjärta av guld och en vilja att finna en fiende värd hans tid. Han går ut på den här resan för att vinna ära till sin far. Okej. Ja, du var ju inte så originell. Nästa. Ja, min karaktär heter Mars. Hennes familj blev dödad av ökenlandets soldater. Hon bestämde sig för att hämnas på staten och dess ledning. Hon bestämde sig redan som barn för att slå sig samman med de fruktande assassinerna som skulle störta landet via lönnmord. Efter några år insåg hon att hon inte passade in i dem, så att hon valde att döda dem för att hon var mer blodtörstig och våldsbenägen. Hon blev efterlyst i hela landet och bestämde sig för att fly landet, vilket ledde till att den här resan. Wow. Det var mörkt. Så du är typ en assassin då? Avslöjar du mig? Att jag slog mig samman med assassinerna. Haha. Nästa. Min karaktär är en healer. Hon heter Dim, hon är en gammal vacker gudinna som ser ner på allt levande. Dock hon är ond, utan hon tycker det är intressant att se hur människor beter sig och hur de reagerar när de får hennes hjälp och välsignelse. Enda anledningen hon är på denna resa för att hon är rädd för Malum och hans kamp att ta över världen och förstöra alla hennes tempel. Vem är Malum? Det är den onde trollkarlen som ni ska möta. Okej. Jag glömde bara berätta det för dig. Okej. Och min karaktär är i alla fall den bästa. Han heter löjtnant William Howe. Wow, fancy namn. Ja, jag vet. Min karaktär, han är en gammal fighter, en krigsveteran. Han har sett många slag och han är en naturlig ledare. Han är dock trött på det här med krig och att slåss. Men han är ändå dock skarp och han vet hur man klarar sig ur knepiga situationer. Han är med på den här resan för att han vill hitta sitt livs kärlek. Någon att dela sitt hem med och kanske skaffa familj. Låter som du är en nötskal i real life. Ja, jag vet. Well, ja, då kan vi väl börja då. Er resa börjar med att ni precis mött på värdhuset för att ni har pratat om att slå ihop er till en grupp. Hotet är den onde trollkarlen Malum. Ni har precis gett er av från värdhuset efter att ha fått information om var Malum befinner sig. Och spela. Jag rör min hjälm och utmanar mark på duell. Alltså det har gått seriöst 5 sekunder och du vill redan slåss. Jag antar inte utmaningen. Synd. I så fall, mina vänner, skulle vi ge oss i jakten på ära och strid. Och kära kamrat, jag har redan hittat all ära jag behöver. Den ära jag dock skulle vilja ha, det är din hand, och mäktiga din. Löjtant, i mina ögon är du knappt ett barn. Skulle en varelse som levt i flera eror falla för en smicker från en vanlig dödlig? Du är naiv, du. Ja, det var väl värt ett försök. Men hur som helst, jag tycker vi följer den förvuxna plåtburkens förslag och rör på oss. Ja, den med den förväxta plåtburken. Låt oss röra på oss. Okej, ni börjar röra er mot berget Dome. Det har gått ungefär 5 timmar och ni har nu kommit halvvägs. Er resa avbryts av konstiga ljud som kommer ifrån skogen. Kan jag höra vart ljudet kommer ifrån? Gör en check. Slå om det är 20. Hör jag något? Du hör inte mycket, men du hör att det är på väg mot dig.
Jag rör vid min hjälm och ställer mig i stridsposition. Jag sätter mig ner och gör mig bekväm. Jag ställer mig bakom Agn och gör mig redo. Jag smyger in i skogen. Ljudet kommer närmare och närmare tills ni till slut ser 3 goblins komma fram ur skogsbrynet. Jag springer mot dem och ger dem ett vanligt hugg. Den första goblingen blir rädd av att se en stor vuxen man i full mundering kommande skrikande och blir paralyserad. Du har med ett hugg skadat goblingen så att den är svårt skadad. Men dennes kompisar har ej blivit skräckslagna av ditt vrål och anfaller. De hugger dig en varsin gång. Slå en D20 för att se om du klarar dig. Ha! 18. Du klarar dig, men du är rejält skadad. Jag använder helande händer på Agn och för hans hälsa tillbaka till normal. Jag gör en uppercut på den skadade goblingen. Den skadade goblingen är nu död, men de andra 2 gör sig redo för att anfalla dig. Jag hoppar ut i skogen och anfaller den närmaste goblingen i ryggen. Goblingen skriker i smärta och faller till marken. Jag nyser och säger, dagens ungdomar så våldsbenägna. Kom ihåg, du är ett barn i mina ögon. Ja, jag ser samma. Den sista goblingen springer mot löjtnant William Howe för att anfalla. Jag hugger den bakifrån och skriker ära till min far. Jag kastar min kniv mot Agn. Va? Varför mot mig? Varför inte? Slå en D20 för att se om den träffar. 1. Du får en critical miss. Kniven flyger förbi Agn och träffar goblingen. Jag menade ju göra det där. Snyggt! Jag tror du siktade på mig. Nej, varför skulle jag göra det? Ja, precis vad jag tänkte. Vi är ju bästa kompisar. Jag söker igenom goblingarnas kroppar. Hittar jag någonting? Du hittar lite benflisor och ett papper från Malum till goblingarna där det står att de ska tillämpliggöra dig. Jag visar pappret till resten av gruppen och säger att det här är illa. Hon vet att vi kommer. Jag rör på min hjälm och tänker. Och sen säger jag, vad är det dåliga i att han vet? Det här kan bli en ärofull och ärlig strid. Det finns inget ärligt med honom. Han är ond ändå in i benmärgen. Hanks ärlighet kommer få oss alla dödare. Jag tycker vi gör oss av med honom. Vi har användning av Agn som en köttsköld. Det finns ingen anledning att döda honom. Vadå, kan man inte döda mig och göra mig till en köttsköld? Det låter frestande, men nej. Tydligen behöver vi dig. Ja, förstås. Vem ska annars vara smartare i gruppen? Denna strid påminner mig om mina tidigare dagar när jag stred för armén. När min grupp och jag skulle... Ingen bryr sig, gamla gubbe. Jag är inte så gammal. Jag föreslår att vi rör på oss. De kommer tillbaka, men i större nummer. Jag bestämmer mig för att lämna gruppen för tillfället, för att leta efter information. Ni fortsätter resa och ni kommer halvvägs av den kvarvarande sträckan innan ni blir avbrutna av en pil som flyger mot er. Den missar er. Skogen anfaller! Ta skydd! Skogen skjuter inte pilar, ditt pappskalle. Varelserna gör. Visa er ni fula varelser som anfaller oss från skuggan. Ut ur skogen kliver 2 stycken alver. Oj, sa jag fula? Jag menar ni vackra kvinnor. Får man fråga, vad gör ni här? Alverna skjuter ännu en pil mot er som hamnar framför Deems fötter. Detta för att hota er från att komma närmare. Jag rör mig närmare. Mina kära, varför ska vi strida för? Vet vi bara sätta oss ner och diskutera skillnaden mellan människors och alvers fysik? Alverna blir extremt upprörda av att bli tilltalade på detta sätt av en varelse de anser underlägsen. De drar sina svärd och anfaller löjtnant William Howe. Jag blockerar med min sköld. Varför ska alla vara så aggressiva för? Jag hugger fort mot den andra alven. Jag slår till alven som anfaller mig. Alven är nu desorienterad och förvirrad. Jag springer och tacklar in den andra alven i ett träd. Du träffar och slår in alven i trädet så hårt att det dör. Jag gör ett stridsrop. Jag hugger mot alven. Jag säger till alven, titta hit! Alven blir förvirrad och irriterad. Jag stöter med min dolk mot alven. Eftersom alven inte har uppmärksamheten riktad mot dig så träffar du och dödar alven. Jag sätter mig
Vilket slöseri på sådant vackert liv. Det påminner mig om när... Inte dina historier igen, William. Ingen verkar uppskatta en bra historia längre. Han är så seriös. Ja. Låt oss fortsätta. Vi närmar oss vårt mål. Jag ansluter mig till gruppen igen. Eftersom alven fick tag i mig bestämmer jag mig för att ta bort allt som fiender kan ta tag i. Vi tar er vidare mot ett mål. Efter många timmar kommer ni fram. Längre fram ser ni personen ni letat efter. Den onde trollkarlen Mark. Ja, mina barn. Jag ser att ni äntligen nått fram. Man kan aldrig lita på de där alverna. Ja, de är snart utdöda ändå. Det här är fördriva tiden med mitt prat. Ni är säkert trötta på att sitta på och titta bara. Du har vanhedrat mig genom att störta mina tempel och missanvända mina krafter. Han var då, sa du? Så. Härskarinna. Ska du inte berätta för dina slavar vem jag är? Slavar! Ha! Ingen styr över den mäktiga Agn! Utom min far. Men det har inte med saken. Hur vågar du förresten förolämpa den vackraste varelsen i världshistorien? Framför mig! De är inga slavar. De är här på sin fri vilja för att stötta dig, din giriga insekt. Nåja. Ni verkar vara väldigt ivriga till att slåss. Men först så bör ni veta varför ni måste besegra mig. För att världen inte ska hamna i ett evigt mörker av ditt tyranni. Ja, det är ju det uppenbara. Men bakom varje härskare finns ett motiv, en vision, en idé. Under den här masken finns en idé. Och idéer är skottsäkra. Min idé är helt enkelt att förgöra allting min gudinna har skapat med den kraft hon gav mig. Lyssna inte på henne. Hon är galen. Hon vill förvilla er. Hon gav mig sina krafter för att jag som hennes förkämpe skulle besegra jordens folk under hennes välsignelse. Jag uppfyllde detta i 30 år. Tills hon ansåg att min kraft hade blivit för stor och att jag var ett hot. Då lät hot mig kastas åt orkerna. Jag har ända sedan den dagen planerat min hämnd. Ända tills idag, då det äntligen tar slut. En av oss kommer att dö. Det blir du, din lögn. Ingrip inte, ditt avskum! Det här är mellan mig och din. Våga däcka för kolleri. Jag kan inte röra mig. Inte jag heller. Det är som mina muskler och frusit i is. Det blir som du vill, Malum. Du får din strid på liv och död, men rör inte mina vänner. Fantastiskt. Du har mitt ord. Så länge de inte irriterar mig. Valmis taistelun. Artrakis. Aldrig sett ett liknande i hela mitt liv. Jag vet hur man kommer loss. Hjälp mig loss då! Men jag gillar ju när du är så stilla. Wow! Men det var nödvändigt eller? Ja, för att komma loss behövs ju lite smärta. Au! Lyssna på mig. För att besegra Malum måste vi hjälpas åt. Vi måste hjälpas. Vi måste blicka spelen. Eller förstått? Ann! Spring rakt på Malum. Mark! Du är med mig. Ren! Rätt kraftfältet! Inte håller vi kära!
En för alla! Alla för en! I'm dead. Okej, det här gick inte så jättebra. Woo! Ni besegrar den onda trollkaren och är nu landets hjältar! Oh shit! Mörkaste storyn hittills. Jag ser fram emot vad du har till oss nästa vecka. Ja, faktiskt. Vi kan väl säga att det som väntar er är 20 meter långt och sprutar eld.